varför blev du kommunist? Jag blev kommunist därför att jag tror på, jag är inte bara tror, jag är alldeles övertygad om att räddningen för vårt förvirrade, hotade, förfärliga klot är socialismen. Det vill säga det gemensamma ägandet. Avskaffandet av det som vi kallade för den kommersiella marknaden i dess stora globala form som det är nu. En annan organisation av våra gemensamma öden, det är vad jag tror kommer att visa sig vara alldeles nödvändigt. Det finns ingen anledning att tro att de som idag sitter med sin enorma makt, där bara ett fåtal människor i Europa och i Japan och Kina och USA, ett fåtal människor sitter med den globala makten. Det finns ingen anledning att tro att de skulle ta hänsyn eller vilja på något sätt reda ut detta här klotets hot och affärer, utan de är ju intresserade utav sin makt. Och så länge detta pågår så kommer det vara som det är. Det vill säga jorden kommer att gradvis förstöras. Fisket kommer att gradvis utplundra våra hav. Man kommer gradvis att fortsätta hugga skogarna i Burma, i Amazonas och vad du vill. Därför att man tjänar på det. Finns det något system som skulle kunna stoppa upp och säga, vänta, detta är vårt gemensamma, så är det socialismen. Sen en annan sak. Jag tror alla människor inser att vi måste gemensamt rädda vårt klot. Och någonstans långt bak har någonstans dröm om någonting som de skulle kunna kalla för socialism. Men de säger alla till sig, det går inte. Tanken är så fin. Jag gillar dig, Sven, brukar de säga. Att det där du säger om socialismen, det är bra, men det går inte. Socialismen är ju som rörelse, den är 150 år gammal ungefär. 160 förvaltades bestämt. Kommunistiska manifestet skrevs 1848. Det är i år 160 år sedan. Det är ju en fis i vinden i hela mänsklighetens historia. Rörelsen är ung. Jag är socialist, va? Och jag tror på en kommunistisk organisation av, det vill säga, det gemensamma ägandet. Kommun, gemensamt. Va? Okay. Så jag är bokstavstrogen kommunist, va? Det vill säga en som tror på det gemensamma organiserandet av våra resurser och våra liv. Den vanligaste kritiken mot kommunistiska partiet har varit den positiva inställningen till Josef Stalin. Stalin är så att säga inte en person. Om du läser Stalins skrifter när han var yngre och innan han kom till den totala makten. Om du läser hans funderingar runt böndernas sätt att organisera sin tillvaro och så vidare, så är det väldigt mänskliga och i god mening radikala åsikter som finns där. Va? Om du sedan tittar på en Stalin som efter 30-talet och efter kriget är paranoid i sitt försök att konsolidera sin makt, så ser du en annan, en mycket isolerad människa, en diktator, en maktfullkomlig människa som naturligtvis var med och satte igång den rörelse som urholkade de goda tankarna i början. Men du ska inte få mig till att tro att inte det var goda tankar som drev kampen mot tsarismen och annat, som drev såväl Stalin som några andra där i början. Va? Och du kan se samma mönster. Du tror väl inte att Mao Zedong gjorde den långa marschen på 40-talet i avsikt att bli en någon slags förskräcklig demonisk person. Han gjorde det för att befria, att vara med tillsammans med alla dessa miljoner människor, befria människor från ett förfärligt feodalt system som han hade och från japanernas övergrepp. Va?
Det finns ett stort problem som jag tycker är en intressant diskussion. Varför så ofta vänds det? Det gäller Pol Pot i Kambodja också, va? Varför blev så många av de äkta frisinnade revolutionärerna sin egen motsats när de hade vunnit makten, va? Det kan man fråga sig om kristna människor också. Varför blev somliga påvar eller inkvisitionen jävlar när de hamnade över i Latinamerika, i Peru, i Venezuela, i dina egna trakter? Vad var rebellerna 68 en bagatell? Nu är det aktuellt, det är 40 år sedan 68. Vad var det egentligen som hände? Nej, alltså, så här sett på lite avstånd så kan man kanske tro att det var bara någonting som flöt över. Men jag tror man ska tänka så här, att 68-rörelsen och Vietnamrörelsen och andra de rörelserna som fanns då är en av flera byggstenar på det som bygger det allmänna medvetandet efterhand. Men utvecklingen går ju inte så här. Mm. Utvecklingen går ju så här, va. Det sjunker och stiger. Men den erfarenheten, den finns ju. Den finns ju hos några människor. Den finns hos mig och massa andra. Och förs över till våra barn. Men det är ju inte säkert att barnen reagerar på samma sätt som vi gjorde. Men jag tror att de lär sig någonting. Mm. Kunskaper kan du inte ta ifrån oss. Och sen får nya generationer ska använda den kunskapen, analysera den, sätta nytt ljus på den. Va? Allt vad vi gjorde och tänkte var ju inte rätt, det påstår jag inte. Men vi hade, tror jag, rätt på det stora hela, nämligen om vad som är bra för människorna.